Jag ska lägga några feta jävla bars, vänta lite. Okej, Falle. Zaitrus. Hej. Okej, lyssna nu. Fuck you. Fuck you. Alright, hela vägen. Balle, balle, vad ringer man på en balle? En challe, en king, en kong, en tjongeli dang. En chibi, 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 rabba. Tjingeli, tjong och plingeli, plong. Och plongi, plangi, plang. Dingelingi, dang. Dingeli, dong, la, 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 li, la, lang. Tjingi, tjingi, dong och klangi, tingi, dang. Tjingi, tjingi, tjang. Tjingi, tjingi, tjang. Ey, yo, 1, 2, 1, 2. Samuel vet vad är mitt namn. Och idag ska vi smurfa. Vi byter namn. Jag tror jag sa i förra videon att ni skulle kommentera vad jag skulle döpa om mig till i nästa smurfvideo. Vi kollar era kommentarer. Okej, nu ska vi kolla här. Harakiri, Lutz 2.0 så jag. I am not PewDiePie. Ja, men den var ju tråkig alltså. Balle ska det heta. Lökig. Döpte till Lutz Sellout. Caribbean. Jag vet inte fan vad jag ska heta alltså. Jag vet inte. Alltså jag känner så här. Det blir lättast om vi bara döper om oss till Lutze. I'm sorry. Okej, jag har inga vänner på Smurf. Alltså noll vänner. Kolla, det är Silver Elite också. Jag gick absolut inte offline på Steam för att det skulle se som att jag hade noll vänner. Vi ska smurfa idag helt enkelt. Och vilken bana vi ska köra, det är en bra fråga. Infan kan bli jävligt kul tror jag. Hallå? Vi är då inne i ett spel som kallas för Counter-Strike Global Offensive. Eller det är ett kul och populärt spel. Ja, men ni får inte glömma att tumma upp den här videon och prenumerera på kanalen om du är ny liksom och så här bara är cool. Du kan ju like om du och subscribe om du har kollat på mig innan. Men du kan ju göra så här fler konton och subba. Det var inte ens kul. Jag fattar inte ens vad skrattar åt. Alltså shit, vad tar det lugnt som? Hello guys. Hello. Hello team. Where are you from? I'm from Russia. Nice, let's win. Okej, good win. Blå kommer också B som ett retard. Vi är redan 3 på B. Varför inte komma en fjärde? Ja, men nu blir det ju B då ändå. Så det är jävligt bra att han kom B. Tack som fan. Vilken träd. Oj. Ja, shut up man. Vad gör de? I can't hear. Fuse. Ah! Retard, I can't hear a shit man. Please don't have your microphone on when it's clutch time. Det där var det mest retarded jag någonsin har hört någon göra. Nu blir det smurfelälla på riktigt. Nu är det, vi har Susse, vi har Kit, vi har Flash, vi har Smoke, vi har Peter Fenter, vi har allt jävla möjligt. Nu kör vi. Oh, tjena. Oh my god. Purple. Nej, wait. Purple. Oh my god, vad gör han? Nej, alltså det är inte. Det är defuse. Nej! No! What rank are you guys? Don't smoke me, please. What rank are you guys? Rank. Står inte vad det menar. Rank. Varför svarar inte för? Can you guys hear me? Nice! Then now they only say congratulations. Nice. 4 går B. Det är riktigt jävla bra lagvara. Och vi kör på Inferno online. Och det är nice som fan alltså. King Roo. Oh. Vem fan är som är? Last card, ace, almost ace. Card, banana. You got time. No. You should cowboy. Let's do the cowboy tactic. Look now. Nice. Don't rush, please. Nej, I don't rush, you do. Nej, alltså. Oh my god, jag har sett dåliga grejer, men det där slår fan allt, alltså. Ja, det där var också riktigt jävla värdelöst. Nej, men vafan. Nej, men vafan gör de? Hela laget är ju värdelöst. Nej, men nej, så kör vi. What the fuck are you doing, man? What the fuck? Vad gjorde han precis? Okej. F1, please. Nej, men så där kan det gå ibland om man kommer med ett skitlag. Och jag känner så här, det där var helt, det var mappens fel. Och det finns bara en bana man kan spela och vinna på kul. Och det är Mirage. Det är, jag är ledsen att behöva säga det, men det är Mirage. Kolla vad Åfel gjorde, Kallt.
Det trodde man inte om han. Man trodde han var snäll. Filip och Mirage, fan roligt. Snälla, låt oss få ett roligt lag nu. Snälla, snälla, snälla. Det vore jättekul. Hallå, Rasha. Hallå, guys. Hallå, guys. Hallå. Kör. Nej! Defuse it! Can you stop? Oh my god. Talking motherfucking noise. Oh my god. Fy fan vad dålig. Nej, jag verkar vara han, han är så bra. Тупое, блядь, дерьмо ебучее. Who are you? Fuck off, man. Why I go? Why you dead? Look now, look now. You don't believe me? I can clutch. Nice. Have you ever heard Fuck the System? The song? Okay. Yo, what's two, what's two? Yeah, hey, hey. I live for the music, war blunts, feeling high, getting loaded, or take some pills and go to La La Land. Spending all my money on dope and extreme high price tickets, getting totally fucking stressed out. So what's wrong and what's right? I live for the weekend, I live for hard styles, I live for hard style, baby. Vilket vapen ska vi spela med? Vad ska vi göra? Jag ligger ner i stolen för det här, alltså kolla nu, kolla nu. Drop AK. AK blue. Blue, drop med AK. AK, AK. Drop med AK. Fuck off. Jävlar vad lackar ni alltså, vad har gjort han? Next time blue, you drop me, okay? What the fuck? Åh, jävlar. Det är mycket som är what the fuck, alltså. Oh my god, blue. Nice. One more, come on. Nice, one more. Come on, blue. What the fuck? Hey! Fan vad roligt, grabbar. Hur känns ni? Hur mår ni bra idag, eller? Shut up, you fuck my headache. Tjenare, hoppas allt är riktigt bra med dig idag. Ibrahimovic? Haha, yeah! I will teach you some Swedish words, okay? Säg hej. Hej. Jag. Jag. Luktar. Luktar. Bajs. Bajs. Hej, jag luktar bajs. Fuck you. Have you ever heard shurda slakt? Vi skapar skallgång. Klart vi ser svart. Teama upp mot dem, de mina, hela ligan till attack. Have you heard that song? It's a very popular song in Sweden. It's a diss track mot dem de mina. Jag är den där snubben som har den fysen och vill berätta mig. Dina witchy månader, så tryck på play. Gör din grej, jag lovar att jag knockar dig. Nice. Why you look like a suka? Oh, you're. Ah, Bios, why you not helping me, man? Jag slängde lite över hans M4 här. Haha, bryr sig inte. I'm pro player, man. I'm fucking pro player, you know? Drop me! Suka! You, drop you me, are! Ooh! Oh, fuck. Oh. I'm gonna kill you. Nice. It's car, man. It's fucking car. Oh, nice. GG, guys. I need it. Jävlar! Nej men gott folk, det var allt när vi låg på sig diggar. Glöm inte att lämna en tumme upp och prenumerera på kanalen. Glöm inte att följa mig på Instagram, Sampe vet vi det där. Det är skit nice. Och ni får så jävla fucking bra, så hörs vi i nästa video. Kings är ni, kings är jag, så är vi tillsammans. Peace out.